Nu är det riktigt snöväder här i Åre. Jag bara trodde inte man skulle komma till det här vackra vädret. Nej! Jäklar vad det blåser. Har du längtat efter det här? Ja, verkligen. Okej, nu ska vi slänga lite skräp i det vackra vädret vi har här i Åre. Och sen ska vi handla lite mat. Det är väl trevligt. Nej, vänta, det är... Ja, okay. Vi snurrar till lite varmare ICA Supermarket. Vi... Ja. Oj, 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 oj. Här var det ju mycket varmare. Men man känner skillnaden här. Som du sa, man blir kall om fingrarna. All right, nu kommer vi behöva handla allting, Erik. Vi har ju ingenting. Det var jättelänge sedan vi hade val. Hur känns det att handla mat innan du har ätit frukost? Jag har ätit frukost. Va? Ja. Har du? Jag har inte ätit frukost. Jag hade någon knäcke... Eller frukost och frukost. Två knäckebröd. Oj, jävlar! Oj, oj, oj! Sådär, stopp! Nej! Åsan! Shit! Det här var lite roligt ju. Det är nu man ska upp på fjället och bara... Det här är ju Vem skandal! Har gjort det här? Vem har gjort det här? Nej, jag ställer mig utom ju för att... Åh! Det är paket, Erik! Det är bra mycket mat! All right, här har vi ett paket. Från Ridebrain. Jag har riktigt upp den. Ja. Oj, oj. Och en dime. Två dime. Okej. Boom. Vilka coola kepsar. Nice. Kolla, vi har fått ett litet kuvert. Så här står det. Hej ProRiders. Nu är det inte långt kvar till att vi lanserar vår betalversion av RideBrain-appen. Till dess vill vi bara säga att vi är grymt glada över att ni är med oss och hoppas att ni är lika taggade som vi är på att skapa det bästa communityn för extremsportare. Ja, det är vi. Är det här klistermärken eller vad är det här för något? Jag kan sätta den på datan som har gjort med alla andra. Ja, det är klistermärke. Ja. Och så kan man sätta i saker här i. Ja, vi kan ju sätta den på datan. Nej, man kan ju ta borsten här. Ja, men, ja, det är med. Men tänk dig på datan och sen minneskorten. Ja, smart ass. Grymt. Tack så mycket RideBrain. Jag är sugen på att se hur appen blir. Ja. Ni ser bara mig och en vit vägg. Men det är så att jag är på ett väldigt kul ställe. Ska jag avslöja var? Ska jag göra det? Ska jag göra det? Okej. Okay. På lokalen! Yay! Ah! Vad gör ni? Vi kör morgontest. Testa om jag är helt dum i huvudet. Då antar jag att det inte går så bra. Eller heter den Doritos? Nej, det här är inte Doritos. Det här är organic taco chips. Chips. Jag tror inte väl. Jag ska kolla vad de heter. Jo, det heter de. Kan vi äta sånt? Yo. Nu är vi tillbaka. Ja, äntligen. Spelar ni biljard? Ja, jag fick stryk två gånger. Oj, av vem då? Av Micke. Jag ska försöka göra lägsta dubbeln som möjligt. Replay. Yo man, I'm coming from the hood. Cause I'm, my name is Robin Hood. I'm gonna do a backflip with a toilet grab. Hey.
I almost landing it. 1, 2. Nej! Oj, jävlar! En gång till, nu klarar vi oss. 1, 2, 3. Nej! Oh. Ja, nästan. Okej, okay, släng mig då. Jag vet, men det här kommer aldrig gå. Ska du slänga Oscar? Ja då! 1, 2, 3. Jag var ju nära. Jag försökte hålla i graven. Oj! Oj, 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 oj! Världens juck upp var det! Ja, jag bara... Testa det, Mon! Använd jucket! Jucka upp sen! Okej, Erik, nu är det du. Jag slänger dig. Nej! Nej! Okej, Erik, du slänger jag dig. Nej, nej. Jo, Erik, sluta fega ut. Det är fegis. Nej, men Erik, alla subscribers som kommer tro att du är världens fegis. Erik slungar dig på trampolin och så gör du dubbel. Okej, jag gör den om du gör den, Erik. Nej. Kom igen. Ni ligger ju här. Oh, va? Jo. Om. Jo. Nej. Erik, jätte... okay. Kom igen. Monster överkom. Men hör om Erik slungar då? Du måste ju... Där har du ju lätt! Du måste bara hålla jättedjup gruppering! Vad är det som händer nu då? Vad menar du med någon annan? Ska vi känna en gång till? Vi känner en gång till och tittar. Där har du ju lätt! Ja! Fan vad snyggt! Ja, en gång till. Jag kände hur håret fladdrade i mattan. Yes. Skönt. Jag slog i huvudet i... Ja, men nu måste du göra bakåtvolten där, Erik. Jo, Erik. Du ska göra den. Nej, men Erik, du kan inte... Nej. Jo, kom igen, Erik. Inte nu. Kolla, du är världens publik. Erik. Kanske om ett tag. Nej, kom nu. Va? Gud, jag orkar inte tjata mig. Nej. Kom. Jag fick ju plåga så länge som helst. Ja, men du ville ju det. Ja, men du kommer ju tycka det är jättekul efteråt. Måns, ta kom. Om det skulle vara så att man saknar armar så har vi... Eller vi ska testa en lösning på det. Ja! Jäklar! Bra, då tycker jag vi avslutar där. Nej, nu är det inte Erik! Nej! Det går utan med armar, då måste du kunna. Okej, Erik. Okej, Erik, då kör vi. 1, 2, 3. Ja! Replay! Han har tittat ansikte med förra brandbilen. Va? Kom igen, lägga backen. Chilla. När Erik landar sin bakåtvolt då kommer vloggen ta slut för idag. Så glöm inte att börja prenumerera nu och gilla och kommentera något snyggt. För när Erik landar den, då tar den slut. Du får avsluta vloggen just nu med en backflip. Stopp, grej i hjärtat! Ja!